I ett hus på Narvavägen på Östermalm ligger den portugisiska ambassaden tillsammans med dem för Tunisien och Argentina. Branden startade vid lunchtid. Minst 2 personer fick föras till sjukhus. 14 uppges vara skadade totalt. De allra flesta lindrigt. Vi fortsätter ju då med vårt arbete på en sån här plats, det vill säga säkra brottsplatsen. Vi har ju inlett förundersökning gällande mordbrand. Och det handlar om att fånga upp vittnen som kan hjälpa oss vidare och så vidare. Ta hand om det är ett antal personer drabbade. 20 enheter med uppemot 70 brandmän fanns på plats under det mest intensiva skedet. Branden uppges ha startat inne på Portugals ambassad och sedan spridit sig till våning 3, 4 och 5. Någon timme senare greps en man inne på ett hotell i centrala Stockholm. Han tycks ha varit på ambassaden, men ett eventuellt motiv är ännu oklart. Många boende i huset kommer att vara evakuerade en tid. Det brandkåren har sagt är att det är mycket rök och mycket sot i hela trapphuset och även upp i lägenheterna. Så att vi får inte gå upp och titta, så att vi får väl se. Vad tänker du dig? Jag tänker mig att vi inte har någonstans att bo de närmaste veckorna.